from? Huh? Hanging on in fucking. Vi skulle kunna hugga ner dem. Ah! Ja, jag vet. Oh, du fick den! Nej, det får du inte. Åh! Jag håller på att skjuta ner. Två vägar kvar. Oh, jag vill ha lite loot. Jag vill ha lite loot. Jag träffade han en gång tror jag. För fan, 17 kills. Han har 43 HP kvar.
ska vi... Vänta, vad finns rift här? Tryck nyss. Hallå, vän! Gör du? Det har de faktiskt fixat att det blir lilla Bolt är... Du vill inte ta någon boll där med... Nej! Döda dem! Kom igen, det är bara en... Det är, en är knockad, så det är bara en ni behöver döda. Kom igen! Döda, döda! Han är där under! Han är där under! Bra, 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 bra! Bra! Ja! Arg! Låt inte dem vara som en riktig man brukar göra! Han Black Shield, eller han Red Shield, som en jävla horfitta.